kortare inledning av dig då, Erik. Ja, om vi ska börja med matchen igår så har jag hunnit se lite mer än halva. Ska titta på mer på matchen senare. Det kan säga att det jag sa lite igår syns ju lite tydligare på videobilderna då. Försvarsmässigt, om tittar defensivt så första halvlek tycker jag vår backlinje ligger rätt bra i organisationen hela tiden. Det var jobbigare på mittfält och forwards med samarbetet med positioner lite, och kanske inte minst aggressiviteten i första halvlek där vi inte riktigt kom in i den press som vi önskar. Det blev bättre i andra halvlek, både med positioner, med backlinjen fortfarande riktigt bra, mittfältet bättre positioner, och framförallt fick vi en aggressivitet i vårt försvarsspel som gör att vi kan vinna boll lite högre upp och också på så sätt också kunna få till en bättre offensiv. Offensiven samma där. Första halvlek lite för stillastående, mycket bolltapp, och de bolltappen är också de som de får de stora målchanserna på. Blir bättre där i andra halvlek också, och vi kommer också till fler målchanser i andra halvlek då. Det är väl ganska naturligt i och för sig, första matchen på en längre tid. Vi har inte kunnat jobba så mycket med det stora taktiska spelet. Vi har kunnat titta på lite mindre delar under förra veckan. Så min förhoppning och tro är ju givetvis att vi, när vi får hela gruppen samlad här nu, min förhoppning är att vi ska kunna köra första träningen på torsdag med hela gruppen samlad. Så har vi två träningar, två och en halv då, om man räknar med lördagen också. Där vi kan jobba med sådana här saker. Plus att vi har ytterligare några gånger när vi kommer ner till Frankrike att få så att säga, samhandlingen på plats. Vad det gäller truppen så ska vi den lämnas in här idag. Vi ändrar ingenting i truppen. Albin har gjort stora framsteg under den här veckan som han har kört. Och det känns riktigt bra. Han är i mina ögon just nu inte någon startspelare mot Irland. Men det kan vara en riktigt bra avslutare som avslutar matchen mot Irland. Och fortsätter han att utvecklas så bra som han har gjort den här veckan, ja, då kan det självklart ändra uppfattning också. Men i dagsläget är det inte det. Så att, vi ändrar ingenting i truppen utan kör på med den trupp som vi har. Yes. Okej, då har vi två mikrofoner på vardera sidan här. Så be om dem när ni ställer era frågor. Erik, det här med att det är väldigt olika motstånd i gruppen. När du säger startelva, hur mycket tänker du lita på egna spelet och hur mycket kan det tänkas att det blir annorlunda uppställningar, i alla fall i olika lagdelar eller på olika positioner med tanke på motstånd? Ja, vi tittar ju alltid, vi har ju ett eget spel som vi jobbar med oavsett motståndare som är viktigt att fungera. Men sen har vi ju ett antal spelare som är väldigt jämbördiga men kanske lite olika kvaliteter som vi kanske i vissa matcher kan skifta lite också. Och sen får vi ju även med de spelare vi har, även om vi spelar med samma lag så att säga, så får vi ändra lite i vårt, inte i vårt grundspel, men beroende på motståndaren hur de agerar så får vi ju givetvis sikta på och titta på vad är det vi ska se upp med, vad är det vi måste vara noggrann med defensivt och är det vi kan utnyttja offensivt. Så ändras alltid lite detaljer beroende på motstånd, vad de har för kvaliteter. Men själva grunden både offensivt och defensivt är samma mot oavsett motstånd. Men det ändras ju rent taktiskt för den matchen i vissa detaljer. Erik, status på Lewicki? Ja, det ser också väldigt bra ut då. Han körde på ett bra pass här idag. Som jag sa, så för min förhoppning är att hela gruppen ska kunna köra för fullt på torsdag. Och han kommer att höja nivån imorgon och vara med på stora delar av träningen imorgon också. Kanske inte hela träningen, men stora delar imorgon också. Så får vi stegra det lite. Det finns ju alltid en risk givetvis. Bästa kanske var att ta det lugnt ytterligare ett tag. Men vi måste också få igång spelarna och då tar vi den risken. Men det ser bra ut och det känns bra för honom.
du var inne lite på det igår här, att flera spelare måste kliva fram när Zlatan inte är med och även när han är med. Hur ser du på det och hur ser du på att hitta en anfallsbarn till honom? Hur tycker du att det fungerar mellan Zlatan och Marcus Berg och Zlatan och Gretti när de har fått chansen? Ja, jag tycker det fungerar bra med båda. Även om jag kanske ser Marcus Berg just nu lite före John. Men jag tycker att båda två har fungerat bra. Har ska säga, en bra kombination mellan honom och John eller Marcus. Då, med vad vi säger med rörlighet och djupledsgående och sådana här saker. Och nej, det känns bra. Det känns bra att Marcus har varit bra här nu på slutet i Grekland. Fått göra mål också. Och såg väldigt pigg ut idag på träningen. Nu körde vi inget spel och sånt här idag, men vi körde lite lagdelsträning om man ska kalla det så, med en hel del avslut med Zlatan och Marcus Berg. Och det såg bra ut. Så att, det känns som vi har bra alternativ. Jag tycker John har också förbättrat sin fysik rejält den här sista under våren här. Vilket gör att han har en kapacitet att spela 90 minuter också nu som man kanske inte hade tidigare, enligt mig i alla fall. Och det känns väldigt bra också. Erik, du nämnde att ni tyckte att ni saknade aggressivitet både i mittfält och anfall mot Slovenien igår. Är det någonting som du också härleder till att Zlatan inte var med? Någonting som du funderar över att han sätter tonen även i den aspekten? Ja, kanske inte på mittfältet, men han är en faktiskt en skicklig första försvarare som man kanske aldrig snackar om Zlatan med. Man tittar på andra kvaliteter på honom rent offensivt, men om du tittar på honom, hans jobb att sätta första pressen, så är han väldigt duktig. Sen kan om man spelar förbi det, så kan det kanske inte bli samma löp och så vidare som en Isak Kiese Thelin som jobbar väldigt, väldigt hårt. Men han är skicklig att sätta in första pressen och läsa när han ska göra det. Det känner jag igår kanske ett antal gånger att vi ligger där, men det blir ingen riktigt startsignal att nu ska vi göra det här liksom. Och det är Zlatan skicklig på. Även Marcus Berg skulle jag vilja säga är en väldigt duktig försvarsspelare som forward. Erik, du sa att första träningen med hela gruppen samlad blir på torsdag, och ändå har ni varit samlade en hel vecka. Och det har ju klagats lite internationellt också, inte bara i Sverige, att seriespel och viktiga matcher har legat för tätt in på EM. Och det har ju stökat till det för er också med att spelare inte är tillgängliga. Hur ser du på den här logistiken inför ett EM? Har den varit bra eller dålig för gruppen och för EM? Nej, men självklart är det ju lättare om vi får jobba ihop längre tid. Det tycker ju samtliga tränare, oavsett om det är klubbtränare eller landslagstränare. Så är det självklart. Som du säger, vi var igång en vecka, men vi har inte kunnat träna med hela gruppen än. Och det dröjer någon dag till eftersom de som spelade 90 minuter igår inte kan köra en full träning imorgon då. Så självklart säger det att det blir svårare. Ju mer tid man har på sig, desto mer kan man nöta saker. Det är ju det som är svårt att vara förbundskapten då. Vi har få träningar på oss, och så ska vi få till det här som en klubblag har, kan nöta varje vecka på och så vidare. Ska vi få en 3-4 träningar på oss och lösa på det hela? Så det ställer ju en större utmaning på det hela. Men så är det ju mer och mer. Som förbundskapten när man jobbar med ett landslag, så tycker man ju det blir sämre och sämre på så sätt. Men som klubbtränare så är man kanske mer nöjd. Är det slitna spelare just nu i truppen efter en lång vårsäsong för många? Tycker vi har fått till det väldigt bra den här första veckan, som var ambitionen, beroende på hur det såg ut, hur slitna de var och så vidare. Det tycker jag. Jag upplever inte att många var slitna igår. Det var då kanske innan då, Emerson som Kim då, som kände av lite. Och han spelade ju så sent som i onsdags förra veckan då. Så han kände lite på efterträningen i... Vad blir det i söndags, så kände han att han var lite sliten i ljumsken, och därför stod han över matchen. Och annars så tycker jag det nog ser rätt bra ut. Men vi har också anpassat träningen därefter, och också spelet igår att försöka få det. Det är väl Granen som fick spela, fast han har spelat väldigt mycket i Ryssland då. Annars så tycker jag vi fick till det rätt bra igår också med antal minuter i benen igår. Så att, nej, jag tycker nog att de ser rätt pigga ut. Det som
lite stökigt i de här skadorna som har varit, de är ljumska med Oscar, med Albins skada, med Martins ljumska också, som gör att inte vi med några av dem hade vi haft kunnat fler på träningen då, men så är det, så att det känns bra ändå att kunna få några dagar ihop, och som jag sa, vi får några dagar i Frankrike också. Det är mer än man brukar få inför en vanlig samling, så att så är det, men det är självklart en fördel. Jag menar, England har väl en vecka mer med oss samlade, hela laget, Irland samma sak och så vidare, så det är klart att det om vi tar två olika lag. Italien har ju haft cupfinaler också, och några spelare borta. Så att, och det finns de som har haft det kanske jobbigare än oss också. Men självklart skulle jag som förbundskapten se att vi hade mer tid tillsammans. Men det finns inte, så då lägger jag inte så mycket energi på det. Varsågod. Ja, det kanske jag, Erik. Hur ser du på om spelare i kontraktsförhandlingar under mästerskap eller egentligen under samlingen? Har du någon policy för sånt? Nej, det har jag inte. Jag menar, det är deras yrke, så det är klart att de måste se till sådana saker också. Och det är ingenting som är nytt för spelarna. Det här är någonting hela tiden. Så att, nej, jag ser inte något problem. Jag har i alla fall inte upptäckt något problem tidigare med det hela. Och det tror jag inte det är något nu heller. Om du tittar på våra träningar och så kräver jag väldigt stor fokus och koncentration av spelarna, och det har de svarat på ett fantastiskt sätt, tycker jag, under hela min tid, att veta när ska vi vara fokuserade och göra saker och när kan vi slappna av och ha andra saker och ting. Och de har ju en viss tid på sig när de är mer privata, då kan man göra såna här grejer. Så att, nej, jag har ingen policy att de inte får göra eller någonting, det är absolut inte. Jag litar på deras omdöme på de sakerna, och det har de inte svikit någonting hittills. Erik, på de relativt få träningarna som ni då får allihopa tillsammans, vad kommer du känna är viktigast att jobba med på dem? Och är det redan planerat, eller kommer det påverkas av hur du ser ut mot Wales? Nej, självklart påverkas det givetvis matcher. Men det är där på matcherna man upptäcker ofta var vi egentligen behöver jobba extra på det. Så självklart är det samma efter den här matchen. Så är det saker som vi upptäcker här, är saker vi får jobba lite extra på kanske. Men det är också varit planerat tidigare vad vi ska jobba med träningar som helhet. Med att jobba med lagets... både försvarsspel och anfallsspel då, och kunna jobba givetvis mycket 11 mot 11 som inte vi har haft möjligheten. Vi har kunnat jobba med lagets försvarsspel en hel del, som ni har sett, ni som har varit på träningen, med en backlinje och två centrala fältar har vi jobbat en hel del med under de här dagarna, men vi har inte kunnat jobba med, ja, en träning har vi varit åtta som har försvarat, men annars har vi inte haft folk till det, om man säger så. Så att det är sådana saker man vill göra, och helheten, när ska vi kunna få de här, som jag var inne på, samhandlingarna att stämma ihop, att när är startsignal och hur gör vi med laget och sådana här saker. Så att det är mycket de vi kommer göra. En annan sak som vi ska försöka hinna med att jobba med, eller försöka, som vi ska hinna med att jobba med, är fasta situationer till exempel, som vi inte vill jobba mycket. Men hittills, de offensiva har vi inte gjort någonting hittills. De defensiva har vi tagit upp inför matchen här i igår. Och där behöver vi förbättra både de defensiva och de offensiva. Men det känner jag också, vi hade Danmarksmatchen till exempel, där vi gjorde ett antal på fasta situationer. Det fick vi lite tid på det, och då har man större möjlighet att lyckas givetvis också. Talar man med Reine Almqvist som har sett Irland, så säger han att de har valt, det ser ut att välja två olika system att spela ut efter. Är det någonting som skulle kunna vara aktuellt även för er sett till motstånd? Ja, system. För mig är systemet kanske inte det, om det med siffersystem, om man säger så, det är inte det som är viktigt. Och det är kanske inte det som är den största skillnaden med Irland heller, utan det är mer hur man spelar. Man kan ju spela på olika sätt med samma system. Och det är väl det som har varit skillnaden här. Jag menar, tidigare med tidigt långa bollar upp på forwards och jobba på första och andra boll.
Medan de två senaste matcherna väldigt mycket spel via mittfältet. Då. Och sen om de har då en traditionell 4-4-2 som de har jobbat med tidigare eller som de har jobbat med nu, en diamant, det kanske har lite mindre betydelse. Det är kanske mer hur man uppträder då. Och det är samma för oss. Vi kan ju också välja att spela mer längre om vi vill i matcher och spela mer via mittfältet. Fast vi har samma organisation hela tiden. Så att, men jag ser inga heller problem om vi känner att vi behöver ändra där. Till exempel om vi vill förstärka vårt centrala fält med en tredje. Det har vi gjort i kvalspelet. Och det är inga större skillnader att göra det nu heller. Men vi har också samtidigt en stark tro på den organisationen vi har nu. Att får vi till den så vet vi också att då är vi svåra att möta. Två frågor, Erik. Första, John, som du var inne på förut, har en väldigt ambitiös spelstil. Har du i dina liksom, samtal och taktiska genomgångar med honom poängterat att det är viktigt att han kanske värderar löpningarna? Oh ja, men det är också sådana som är med erfarenhet och lärdom också. Hur som du säger, resurserna. Han ska göra, forwards måste göra ett stort jobb och lägga ner stort arbete på det hela. Men ju smartare du löper, desto mindre steg behöver du ta givetvis personligen. Och forwards ska ju vara pigga för att avsluta också. Så att där gäller det självklart att ta lärdom av inte minst en sån som Zlatan där också. Och även Marcus Berg gör det, tycker jag, riktigt, riktigt bra. Men jag tycker också att John lär sig det mer och mer. Men det har ju också givetvis sättet hur man spelar. Han spelar ju lite annorlunda sätt i sitt klubblag. Vilket gör att man lätt tar med sig det in i det sättet vi spelar också. För där är det ju mer jaga om man uttrycker sig ensam som man är som en central forward. Och andra frågan har du fått svara på innan, men är det någonting sedan i alla fall igår som har gjort att du har talat med Zlatan om uppgifterna på att han ska sluta landslaget? Är det någonting som ni har briefat mellan er? Nej. Och du kommer inte göra det inför EM eller? Nej. Och han har inte tagit upp det? Nej. Håkan Eriksson pratade i en intervju med Aftonbladet om att han ska vara någon sorts av libero till ert landslag och vara med och ta ut starten. Ja, han är lite gammalmodig sen pappa med libero. Det var länge sedan vi slutade med den. Att han ska hjälpa till att ta ut startelverna. Min fråga är, varför vill du ha det så och tror du att det är vanligt bland de andra nationerna i EM? Jag vet inte vad han har sagt, men hans uppgift är ju att vara med. Att vara en resurs i landslaget. När jag blev förbundskapten så för mig var det väldigt viktigt att ha ursätt förbundskaptenen på väldigt tajt. För ska vi lyckas med svensk fotboll så är min mening att vi måste jobba väldigt tajt ihop. Då var det Jörgen som var förbundskapten och jag tog med dem. Vi började då med januari-turneringarna och var tillsammans där. Och vi gjorde upp redan då, Jörgen och jag, att tar vi oss till slutspel så ska ursätt förbundskapten vara med. För dels för att stärka upp oss så att säga med ledare och vara en resurs, men också för en egen fortbildning. Då. Så det var Håkan med senaste EM också, 2012, på samma sätt. Då hade han en mer kanske tydlig tränarroll än vad han har den här gången. Den här gången känner jag med tanke på OS och allting. Så ska han inte ha den rollen, för då blir det lite annat. Han behöver ha möjligheter att ibland bara få sitta och jobba med det han ska förbereda också. Men jag vill ha han där som en resurs. Det är en klok kille, en duktig i fotboll. Så vi pratar gärna med varandra om olika saker. Men också tycker jag när det är den här situationen när vi har 6 stycken från hans ursätt landslag i fjol. Som jag har sagt, där har han en bra möjlighet att coacha dem på ett sätt. För han har ju en betydligt större kontakt med de spelare än vad jag har. Och kunna coacha dem på ett bra sätt för att de ska kunna vara i optimalt också. Plus då, givetvis att vi har han som resurs som vi ska behöva titta på några motståndare lite extra och sådana här saker. Vi har folk som gör det också, men en resurs. Plus då hans egen fortbildning givetvis att få vara med på ett slutspel ger ju honom en erfarenhet givetvis också. Så
Så att det här med att han ska vara med och ta ut laget vet jag inte. Det låter lite som han är självklart med vid diskussionerna, men det är fler som jag diskuterar med de sakerna. Så han ska inte vara med och ta ut starten? Startelvan tar jag ut. Mm. Och sen diskuterar jag givetvis med mina medarbetare, men det diskuterar jag med mina tränare i Peter och Reine och Marcus och Lasse Eriksson också givetvis. Jag jobbar väldigt mycket så och lyssnar på med de jag jobbar med, men sen är det jag som tar ut beslutet i det fallet. Tar vi två till då? Första. Erik, kan du jämföra, får du några olika typ av spel tycker du om du har Viktor eller Erik Johansson bredvid Granqvist? Ja, de har ju lite individuella färdigheter givetvis, så alltid blir det där att det är samma som vi brukar snacka om Zlatan spelar eller inte, så har vi, försöker vi ha samma sätt att spela på, och det tycker jag vi har. Jag tycker båda är skickliga att jobba ihop på det sättet vi vill. Men sen är det självklart individuella färdigheter på Erik och Viktor som skiljer lite grann, som gör att det blir lite annorlunda då i vissa situationer, eller ska säga, beroende på att man har olika kvaliteter då. Så visst blir det en liten skillnad mellan dem, ja. Det får du se här sedan så småningom. Men det är bra att ha fler än ett alternativ. Jag tänkte få återknyta till matchen igår. Du sa att det fanns element, eller finns element i alla matcher som gör att man fokuserar på olika saker på den efterföljande träningen och sådär. Fanns det någonting... Nu vet jag att man inte vill fokusera på det negativa heller, men ändå. Fanns det någonting som så att säga oroade dig i det svenska spelet som du verkligen, det där måste vi verkligen göra någonting åt eller så? Fanns det någon sån element i matchen igår? Ja, eller oroa ska jag inte säga. Men om ni tittar, när jag tittar närmare idag på klipporna, så ser jag ju att vi ligger inte bra i positionerna defensivt på vårt fält. Vi är inte aggressiva som vi ska vara. Och då får vi inte det försvarsspelet som vi önskar. Det blir bättre i andra halvlek. Det är en sak som vi måste förbättra. Men det har jag också stora förhoppningar att få. Det är ju därför vi ska kunna jobba ihop då på träningar. Och vi har en match till. Så det finns ingenting som jag säger, oj, det här blev jag jätteorolig för. Jag visste inte om det hela. Men man önskar ju alltid givetvis att allting ska fungera så bra som möjligt. Men du upptäcker ju vissa saker i matchen. Att det här måste vi förbättra. Och det är ett antal grejer, både offensivt och defensivt, vi måste bli bättre på i EM från gårdagens match. Men det är också min starka övertygelse att vi kommer att bli bättre innan EM startar. Det är ju knappt 14 dagar kvar till dess. Och det är lång tid för en förbundskapten att få jobba med spelarna i 14 dagar.